Bank och vår bolagsdag 24 augusti 2023. Jag heter Claes Palin och aktieanalytiker här och följer hälsovårdssektorn. Nästa bolag på agendan är Orexo och för att presentera Orexo har vi vd Nikolaj Sørensen. Välkommen Nikolaj. Tack så mycket, och varsågod att presentera. Tack för att vi fick komma också. Det var en fantastiskt spännande sommar för Orexo, men den andra har haft semester. Då har det hänt väldigt mycket på bolaget. Jag ska återkomma till det, men det ligger mycket på vår huvudprodukt Zubsolv, och vi har vunnit ännu en patenttvist i USA. Vi har också haft en sommar där vi hade ett positivt EBITDA-resultat i vår andra kvartal. Och det händer mycket positivt på vår forskning och utveckling. Så väldigt spännande sommar har det varit för oss på Orexo. Så kort att sammanfatta, de som är nya till Orexo. Orexo är ett bolag som har en kommersiell produkt. Det är en produkt som heter Zubsolv som säljs i USA mot behandling av opiatmissbruk. Vi har under de senaste 12 månader sålt för drygt 630 miljoner. Den absolut majoritet av det här kommer från vår försäljning av Zubsolv i USA. Och när man tittar på lönsamhetsbidraget, alltså som vi finansierar vår verksamhet med, det är också Zubsolv och det bidrar med nästan 300 miljoner. Det är en lönsamhet på vår amerikanska läkemedelsförsäljning på runt 50%. Det som dock är riktigt spännande för Orexo nu här, det är att vi har en helt ny teknologi som vi vill säga världsledande nasalpulver. Det vill säga från en nässpray som är baserad på en vätska som vi oftast har sett i nässpray mot förkylningarna. Då har vi alltså tagit ett pulver som är vad fördelen med ett pulver jämfört med en vätska. Det är väldigt mycket hållbarhet, det vill säga att den är inte lika känslig för temperatursvängningar. Men det är också en fråga om det man kallar biotillgänglighet. Om man har en vätska så är en del av den vätska som landar fel. Om man har ett pulver då kan man få det till att stanna kvar upp i näsan. Det är så att man får en högre biotillgänglighet som man har ett mer effektivt läkemedel. Jag ska återkomma till det också. Men vår affärsmodell grundar sig egentligen också på utveckling av nya läkemedelsformuleringsteknologier. Och det har vi gjort sedan bolaget startade upp på 90-talet. Om man tittar på vad har vi lyckats med då? Orexo har så lyckats med att ta fram 4 produkter som totalt har sålt för över 10 miljarder svenska kronor. Vår nästa generation som kommer in, det är då baserat på den här nasala pulver. För Orexos sida, det är faktiskt det största kliv vi har tagit innovationsmässigt sedan bolaget grundades. Och det är för att vi har sett en mycket bredare applikation av den här nasala pulver jämfört med våra andra teknologier. Här kan vi använda det för även biologiska läkemedel. Jag ska återkomma till det senare. Men det som driver vår lönsamhet och försäljning, det är då Zubsolv i USA. Zubsolv lanserades för mer eller mindre exakt 10 år sedan var vi är idag. Vi lanserade under september månad 2013. Zubsolv har till dags datum sålt för nästan 5 miljarder svenska kronor i USA, med lönsamhet här de senare åren på närmare 50%. Så det är en väldigt viktig bidragsytare, eller ett väldigt positivt bidrag till företagets verksamhet. Det som är intressant med patenttvisten nu här vi har haft i sommar, det är att nu har vi patent fram till 2032, eller vår patent har stärkts. Och det kan ni ju själv se, vi säljer betydligt mer än vi gjorde i början nu här, att det har varit väldigt viktigt för oss att vinna den här patenttvisten. Annars hade vi riskerat att ha haft generisk konkurrens i närtid. Nu ser vi den risken att bli betydligt mycket lägre. Sen har vi vår teknologier som vi jobbar med, och det jobbar vi med samarbeten med andra bolag och säljer ut rättigheterna på produkter där vi inte ser att det passar bra ihop med vår amerikanska verksamhet. Och här har vi intäkter från produkter som är Abstral, vi har intäkter från något som är Edluar idag. Och vi ser framför att de produkter som kommer ut av den nasala pulverformulering kommer att bli nästa kassagenererande aktivitet, och vi även räknar med att vi ska kunna få någon form för upfront betalning. Den som står näst på turen är vi kallar OX640 som är baserad på epinefrin. Det är det som man idag använder EpiPen. Det är för folk som får en allergisk chock. Jag ska återkomma till det också. Så vår affärsmodell är att ta fram nu mer effektiva metoder för lansering eller för att ge läkemedel. Sälja själv i USA när vi ser att vi har en produkt som passar in i vår amerikanska verksamhet, och utlicensera rättigheterna på produkter som inte passar in i vår amerikanska verksamhet. Det vill säga både produkter som vi säljer i USA kan vi sälja rättigheterna utanför USA. Det har vi gjort med Zubsolv till exempel. Så det är klart att Orexo också jobbar utifrån sustainability eller hållbarhetsfrågan. Så Orexo följer det som man kallar Global Compact, där vi har ett antal parametrar vi följer på bolaget. Och se till att vi har ett mindre både klimatavtryck, men också se på hur vi jobbar affärsetiskt, se till att det finns avtal på plats med alla leverantörer om man inte använder barnarbete och så vidare. Och det är något som vi följer ganska slaviskt, och det är intressant nu vi sitter i veckan har vi pågående dialoger med bolag som tittar på OX640. Och det är faktiskt något det de går in och granskar. Har ni i era avtal med era leverantörer
har ni något som lever upp till den här typen av krav. Så det är inte något som bara så vi gör för låtsas, det är något som faktiskt är avgörande för om vi kan få till ett avtal med andra bolag. Vår pipeline idag består som sagt Subsolv, men vi har även Abstral et Loire tagit fram och lanserat i första gången, så är det 2007, så det har varit på marknaden en del. Abstral har tappat patent på sina främsta marknader, men lever fortfarande kvar på en del marknader. Et Loire, ett trevligt bidrag på bottenraden, men inte så mycket pengar. Sen har vi ett antal digitala terapier som vi har kämpat lite med. Det gör vi fortfarande, men vi ser att det finns positiv steg framåt, men inte så fort som vi har räknat med, så vi har sänkt kostnaden för denna typ av verksamhet signifikant. Och sen har vi vår utvecklingsportfölj som vi jobbar med det nasala pulver, hvor vi har OX124 som är mot överdosbehandling för personer som överdoserar med opiater. Räknar med att ska lämna in den till FDA i september månad, så det är snart. OX125, liknande men med en annan substans. Den har vi låtit stå lite i väntan på att vi blir klar med OX124, men den är vi redo att ta framåt därefter. OX640 jobbar vi på, men det vill vi ha en samarbetspartner, för vi jobbar inte med allergi och allergisk chock. Och sen har vi en produkt som är OXMP som är faktiskt helt unikt för Orexo. Det är det man kallar en NCE, det är ett helt nytt läkemedel som vi har sålt rättigheten till ett svenskt bolag som heter Gesynta. Om vi tar vår amerikanska verksamhet, vår US commercial, så Subsolv har faktiskt under senaste året haft en stabil utveckling, men på en marknad där vi ser behovet för behandling bara fortsätter med att öka. Antalet personer som överdoserar i USA nådde alla tiders nya höjder under covid. Vi har sett att den här nivån har legat kvar. Vi har inte sett samma tillväxt senaste året, men vi har sett att vi ligger kvar på samma enorma höga nivå. Vi är alltså över 100 000 amerikaner som dör i överdos varje år. Och det är det vi jobbar med, både med behandling som Subsolv, det är alltså till en underhållsbehandling, så till att folk inte missbrukar heroin, och om man skulle göra det så får man inte samma effekt av heroinet, för Subsolv blockerar alltså samma receptorer. Vi har digitala terapier som kompletterar Subsolv. Subsolv tar bara bort symptomen, men om man ska ändra sitt beteende så ser vi att det finns behov för mer kognitiv beteendeterapi, liknande insatser. Och där finns det en stor utmaning i USA. Det finns inte tillräckligt med psykologer till att hjälpa till, så därför har vi tagit fram en digital terapi. Och så har vi alltså ett mer effektivt läkemedel mot överdosbehandling. Men Subsolv är det som är kärnan, och vi som sa förut, vi har sålt för nästan 5 miljarder sedan lansering. Vi har en marknadstillväxt som trots att problemet ökar, så har vi sett att marknadstillväxten för behandling har minskat lite grann. Och faktiskt i kvartalet nu här så har vi sett en lite avvaktande utveckling. Det är som att stå lite mellan två stolar nu i USA. Man ändrade sättet man utbyter behandling. Från att man skulle ha en speciell tillstånd för att ge behandling fram till nyår, till att man nu går över till att alla läkare i USA ska kunna erbjuda behandling. Men under våren har man inte riktigt kommit fram till hur man ska göra det här. Så vi står lite mellan två system, och jag tror det har en viss negativ påverkan på marknaden. Det vi dock vet är att det kommer in ett stort inflöde av kapital in på den här marknaden. Det kommer från många bolag, till exempel Purdue, de som tog fram Oxycontin, som kanske en del av er har hört om, har blivit stämda och är delstaterna i USA, och det har nästan alla andra bolag som jobbar med opiater i USA har blivit stämda. Nästan alla bolag har gjort förlikningar, och summan av de här förlikningarna är alltså nu $54 miljarder som man har kommit överens som ska betalas tillbaka till delstaterna till att ta fram bättre behandling. Och det är något som vi ser måste ge ett positiv påverkan på tillgången till behandling, men öppna också för Orexo att hitta nya sätt att få in pengar. Så till exempel så fick vi från Arizona i början av året ett så kallat grant för att testa vår produkt Modia tillsammans med en klinik i Arizona. Och det kom faktiskt från de här pengar som kommer från de här settlements. Sen har vi våra produkter som vi håller på att utveckla. Och här har vi den här nässpray. Och bara för att ge ett exempel på effekten som man har med vår nya nasala pulver. Då har vi här borta i sidan en kurva där ni kan se det står Amorphox, och så är det en liten grön kurva under. Det är faktiskt vad vi jämför naloxonprodukten OX124 med den produkt som är marknadsledaren idag, Narcan. Och det är exakt samma antal milligram. Jag kan säga att den produkt vi går vidare med, OX124, är lite högre antal milligram. Men på samma antal milligram jämförbart, alltså det är äpplen mot äpplen, så kan ni se hur mycket snabbare tillslaget är med OX124 jämfört med Narcan. Och man får en mycket högre effekt. Så om man överdoserar med till exempel syntetiska produkter som fentanyl, så har man mycket större chans att överleva med OX124.
Det andra det är stabilitet. Det vill säga att produkten inte påverkas av om den ligger i bilen i Texas mitt i sommaren, hvor det let kan bli 80 grader varmt, skulle jeg gissa, eller om den ligger i bilen i Chicago under vinteren, hvor det let kan bli minus 20 grader. Och att man har en produkt som faktiskt fortsätter att ha effekt år efter år. Och när vi tittar på effekten, det mäter man liksom hur mycket API finns det. Det här är faktiskt en riktig produkt. Jag tror det här är på epinefrin som vi har testat. Och epinefrin är något som annars har väldigt dårlig stabilitet, men i vårt pulver har visat en väldigt positiv stabilitet. Och anledningen till att vi kan göra det här, det är att vi har en pulverteknologi, hvor vi ser till att den aktiva substans TEX är vår lösning, och så torkar vi upp det så det blir som ett små pulverkugler, ser det ut i princip, hvor den aktiva substans ligger inutil den här substansen som då ligger som ett skyddande lager runt om. Och det vi testar på ett brett antal aktiva substanser. Och nu så Orexo tänker inte utveckla alla de här läkemedel, men det är lite test på om det fungerar. Och där har vi sånt som en peptid till exempel, Cetrelix här borta. Vi har visat att det fungerar på peptider. Vi har visat att det fungerar på spike-proteinet som vi allihop känner till från covid. Vi har visat att det fungerar på enzymer. Det är alltså så väldigt stora molekyler har vi lyckats att paketera in i det här lagret. Och det är ett helt nytt applikationsområde för Orexo. Det är alltså biologiska läkemedel. Och för ytterligare att testa det så har vi ett samarbete med 2 ledande, det vi kallar biopharmaceutical companies, hvor vi får tillgång till deras API'er, och vi har formulerat det i Amorphox. Och än så länge ser det väldigt lovande ut. Det vi dock fokuserar på internt just nu, det är nalmefen, naloxon och epinefrin, och de ska jag komma lite mer in på. Så det första vi har, det är OX124 och OX125. Det är alltså naloxon och nalmefen för överdosbehandling. En ganska stor marknad på över 1 miljard idag i världen som växer hyfsat snabbt. Vi lämnade in godkännande för OX124 i våras, fick tyvärr dra tillbaka på grund av utmaningar vi hade i vår förpackningstillverkning, eller som ansvarig för förpackningen. Det har vi löst nu, så vi räknar med att vi kan lämna in här igen under Q3, det vill säga under september månad. Och det har vi med så att produkten som ni såg på kurvan innan, så är det en produkt som vi tror, eller vi vet, har en betydligt bättre biotillgänglighet än de produkter som finns på marknaden idag. Vi vet också att eftersom vi höjer dosen ytterligare för att få en differentiering mot den OTC-marknaden, det vill säga idag så från augusti i år så finns denna typ av produkter tillgängliga utan recept. Vi vill inte konkurrera på den receptfria marknaden, så vi har höjt dosen lite grann, så vi landar in i det som är receptbelagt, och det finns det vissa fördelar med, som jag sannolikt får återkomma senare till, för jag är lite ont om tid nu här. Sen har vi OX640. Det är alltså epinefrin. Epinefrin använder man när man har fått allergisk chock, till exempel getingbett, eller om man är allergisk mot jordnöt eller liknande. Det är som en utmaning idag med epinefrin, det är att det har en otroligt dålig hållbarhet. Många gånger när man får ut en EpiPen eller liknande produkt från apoteket, då har det en hållbarhet som är under 1 år. Så man måste byta ut de här relativt ofta. De måste behållas i vanliga temperaturspann mellan 20 och 25 grader. Så man kan inte lämna dem i bilen i Texas, och man kan absolut inte lämna dem i bilen i fjällen i Sverige på vintern, för då kommer de frysa sönder. Så att hitta något som fungerar när det behövs och ha en längre hållbarhet har varit väldigt viktigt för oss. Och då har vi tagit fram OX640 som en ganska liten nässpray, och det här är riktigt proportioner i storlek, så det är mycket lättare att bära med sig också. Istället för en ganska stor förpackning med EpiPen så kan man ha en ganska liten nässpray som är lätt att ha med i fickan eller i handväskan. Men det som är viktigast för oss, det är att vi har en produkt som, om vi jämför med EpiPen, då ser ni hur EpiPens aktiv substans minskar under det vi kallar accelererade förhållanden. Så vi har 40 graders värme här. Men ni ser absolut ingen effekt på OX640. Även efter 18 månader så har vi nästan samma andel aktiv substans som vi hade från början. Så det betyder att vi kan alltså använda produkten oavsett om den är det man kallar det dashboard test i USA, den ligger i bilen i Texas, eller om när man åker till fjällen på sommaren eller på vintern riskerar att få jordnötter i sin våffelsmet eller liknande, så kan man ta med sin OX640. Lite kort om vår finansiella situation.
så har det jo været en trevlig utveckling på många nyckelparametrar. Så ska jag vara ärlig och säga att vi gynnas ju väldigt mycket av att dollarn har stärkts mot svenska kronan. En stor del av våra kostnader är i svenska kronor, nästan hela vår försäljning är i US dollars. Så har vi en del kostnader i US dollars också, men på top line så får vi en positiv effekt. Och det kan du se här, både vår kvartal och vår första halvår har bättre siffror än jämförande med förra året. Och det är speciellt US Pharma som bidrar, men också på andra parametrar har vi sett en positiv utveckling. Så vi förbättrar alltså både vår revenues, vår gross profit, och som ni kan se så har vi, inte minst i Q2, så har vi minskat våra kostnader jämfört med förra året. Första kvartalet i år var väldigt dyrt för oss, för då hade vi vår rättegång för Zubsolv i USA, och det kostar enormt mycket pengar, runt 40 miljoner för oss att driva den rättegång i första kvartalet. Och de återkommer inte i andra kvartalet då. Och vi hade då ett positivt EBITDA på kvartalet. Och det är något som jag har pratat om under ganska lång tid. Vi har haft mycket fokus på i organisationen. Det är att vi har ett EBITDA som är positivt när vi drar bort legala kostnader och kostnader för kliniska studier. Här hade vi väldigt låga legala kostnader i Q2. Vi hade väldigt begränsade kostnader. Vi har fortfarande en del, men vi begränsar kostnader till kliniska studier, och då når vi ett positivt EBITDA. Vi har cirka 250 miljoner i kassan, eller vi har 250 miljoner i kassan. Vi har ett lån på 500 miljoner, men det är knyttet till Zubsolv-försäljning. Och nu, i och med att vi vann patentet, så ser vi faktiskt inte det som någon stor risk i den här likvid. Och just i det här kvartalet så var det en del rörelse på working capital. Det är alltså hur vi betalar till våra leverantörer och hur vi får betalt av våra kunder som hade negativ påverkan på kassan. Sen har vi vår legala uppdatering, och här hade vi då som sagt ett positivt beslut natten mellan den 30 och 1 juli, faktiskt exakt klockan 4 på morgonen, så fick jag ett sms från vår advokat i USA och vi har vunnit rättegången i USA. En enorm lättnad, men det blev desto större lättnad senare in i juli när vi fick se hela beslutet i USA, och domaren faktiskt har gått på vår linje på alla frågor. Det finns inte en enda fråga där de har gått på Sons linje. Och det stärker vår situation, eftersom Sun omedelbart efter valde att överklaga. Och ska man veta med Sun, att Sun är det generikabolag i USA som har flest generika, som lämnar in flest ansökningar om generika. De har flest pågående juridiska tvister. De hade 98 generika, det man kallar ANDAs, gick de in med under förra året. Och de överklagar alltid, oavsett beslutet, så det är liksom standard för dem att de överklagar. Så vår advokat sa redan innan att om ni vinner så kommer de överklaga, det har de gjort också. Men när man läser caset, eftersom vi har vunnit på varenda frågeställning, så är det svårt att se att vi ska lyckas. Och det betyder att vi har patent fram till 2032. Vi har 10 patent som skyddar Zubsolv. Så vi har en väldigt stark patentskydd just nu. Det andra som jag ska säga är att vi har en så kallad Department of Justice Investigation. Det har man i princip alla bolag som har jobbat med opiater i USA har tyvärr hamnat i den sitsen. Det händer inte så mycket på det case, och vi har inte hittat någon. Vi har haft 2 olika advokatfirmor som har gått igenom all skriftlig kommunikation som vi har haft i USA. Alla e-mails, allt marknadsföringsmaterial, alla mails och kommunikation med kunder, och de har inte hittat ett enda spår på att vi har gjort något fel. Så vi känner oss relativt bekväma med det här, men det är en process som tyvärr ligger och tickar och tar en hel del tid. Titta lite framåt för Orexo, vad ska man förvänta oss? Vi har mycket fokus på EBITDA, inte minst i dagens miljö, börsmiljö, där vi måste visa att vi kan hantera vår lönsamhet utan att behöva be om fler pengar. Vi har guidat om, vi räknar med att ha ett EBITDA i balans här under andra halvår. Vi kommer en liten kostnad här i tredje kvartalet för att lämna in ansökan för OX124. Men vi räknar fortfarande med att vi ska kunna hålla vårt EBITDA positivt. Och det drivs då av Zubsolv-försäljningen som har stabiliserat. Den växte faktiskt lite för kvartalet, även i US dollars jämfört med förra året. Och affärsutveckling och intäkter från partnerprodukter. Vi har vår pipeline. Vi har vår pipeline där vi räknar med att vi kommer att få ett partnerskap på plats med OX640 här under hösten, som också kommer att bidra till både vår positiv EBITDA och till framtida intäkter för företaget. Digital terapi har varit en utmaning, och vi har tagit bort stora delar av teamet vi hade i år i USA. Vi har en väldigt litet team på plats idag. Vi har under sommaren har vi bytt ut en hel del av våra leverantörer, IT-leverantörer, så vi har fått ned kostnaderna som kommer att minska i Q3 och kommer ytterligare minska i Q4. Och sen ser vi det här som en mer långsiktig investering som är lite mer som en option framför det något som kommer att hända på kort sikt.
På Zubsolv så ser vi, at Modia, som vi har tagit fram, er et väldigt bra komplement, og vi ser, at det kan generere nye indtægtsstrømmer, som vi ikke har haft før, ikke mindst gennem de her pengar som kommer ud i opioidrättegångarna. Slutgiltigt så har vi jo den her patenttvisten, hvor vi då vann i District Court. Beslutet er offentligt tilgængeligt, om inte ni kan hitta det, skal ni altså kontakte Lena Wange på vår Investor Relations, så hun kan dele med jer domslutet. Men då vil ni se, at vi har faktisk et väldigt positivt resultat. Det var min sista bild. Tack så mycket. Tack så jättemycket Nikolaj. Då håller jag mig kvar lite till den här patenttvisten. Och, går det att veta idag vad egentligen SANS siktar in sig på i sin överklagan? Har ni någon uppfattning om det? Ja, de har överklagat allt. Okay. Och det är i princip 3 huvudgrupper. Det ena är det man kallar claims construction. Det är hur man ska läsa patenten. Och det beslut kom innan District Court. Alltså det var ett första beslut som man tog i District Court. Och det var bara en månad innan, tror jag, vi var i domstolen. Okay. Det andra är att de överklagade ett beslut om intrång. De menar inte det gör intrång. Och det tredje är att de överklagat validiteten eller giltigheten av vår patent. De kommer inte fortsätta med alla 3, för de har bara 15 minuter att framlägga sin överklagande på. Och man kan inte på 15 minuter man kan inte överklaga allting, så de måste välja ett av de här spår. Och det kan vi bara gissa över. Men det är väldigt svårt på giltigheten, för då har vi redan vunnit en gång, så vi tror inte det blir den. Intrångsfrågan, då har de nu 4 patent, de måste säga att domaren fattade fel beslut på. Vi är så att i sådan case, även om vi har 10 patent, så använder vi inte alla patent. Så det är 4 patent som har varit i domslutet, som de måste ändra på. Och sen har de den här claims construction, så alltså hur man ska läsa patentet. Och den frågan, den går lite mer på tvären. Samtidigt tycker vi det är deras svagaste case. Det är väldigt svårt för dem att få igenom det. Men om det är en fråga, man ska bara ta en fråga som skulle kunna slagsida på tvären, då är det hur man ska tolka patentet. Men då är det inget nytt beslut, då är det faktiskt en helt ny rättegång. Då är vi tillbaka i District Court och då kör vi hela snåren en gång till. Och det hoppas vi inte att det ska bli? Ja, det blir smått jobbigt, men då är det ju 3 år till. Så vi räknar beslutet i Court of Appeal någon gång under hösten nästa år. Så då är det snart så patenttiden har gått då. Just det. 2028 eller något. Jag reflekterar här över din sista bild här. Du säger räknar med ett avtal runt OX 1640 eller OX 1640. Men det kanske är att det är en målbild ni har som du känner att ni är konfident och att ni vill hitta en partner. Går diskussionerna bra? Ja, men det har jag sagt hela tiden. Vi har haft diskussioner, vi har haft en kompetitiv process och nu är vi nere till ett fåtal intresserade bolag. Så när vi kör due diligence kallar man det under hela sommaren. Det påverkas, tidslinjen påverkas lite semester tyvärr, för det är faktiskt inte så mycket hos oss. Det är våra leverantörer, de som tittar på åker iväg till våra leverantörer för att göra en så kallad audit hos våra leverantörer också. Så vi har haft teams från intresserade bolag som har varit i både Kanada och i Schweiz och tittat på. Så det är ingen brist på intresse. Det är ganska stora teams och mycket resurser som bolagen har lagt bakom sin due diligence. Så det tolkar jag positivt. Sen ska man säga att ett avtal är inte klart förrän bläcket har liksom torkat på sista raden. Så det kan hända saker och ting emellan. Men intresset finns där i alla fall. Och er plattform är väldigt intressant och så. Men om man skulle leka med tanken att ni skulle lyckas hitta en partner till OX 640 och ni filar här på OX 124. Är det något annat som ni nu vill lyfta fram här i pipeline? Exempelvis OX 125 och liknande. Hur resonerar ni kring det? Ja, men jag tycker OX 125 är intressant, för det finns en sån produkt som vår största konkurrent Indivior köpte från ett annat bolag och betalade över $100 miljoner för. Så och vi har en bättre produkt, anser vi. Så den är intressant i och med att den stora gorilla kan man säga på marknaden, Indivior, nu ska börja marknadsföra den produkten. De räknar med att börja marknadsföring nästa år. Så det skulle vara ganska bra för oss att komma in nummer 2 på den bollen. Och vi har en produkt som vi har testat kliniskt som fungerar. Så det är en fråga för oss om nu att skala upp tillverkningen och göra den slutgiltiga testen, klinisk test på ett större antal patienter. Så det är mycket sannolikt att vi kan gå vidare med OX125. Sen tycker jag själv att den innovativa höjden är mycket högre inom det som Biopharma Pharmaceuticals. För där har vi en utmaning idag än många biotech-produkter som kommer ut nu idag är stora molekyler, proteiner, enzymer, peptider.
måste använda injektion eller liknande och kunna göra en nässpray eller en tablett utav det som dessutom är väldigt hållbar. Alltså vi såg själv med vaccinerna med covid, Pfizers vaccin ska frysas ner till minus 80 grader. Tänk om man kunde ha det i ett pulver som kan vara i rumstemperatur. Det gör det mycket mer tillgängligt över hela världen. Så vi tycker att det är en rejäl innovativ höjd. Och naturligtvis så jobbar vi tillsammans med vaccinbolag som tittar på hur det fungerar på deras vaccin. Och vi tittar på andra former för biopharmaceuticals som också testar än så länge knock on wood, så ser det väldigt positivt ut att det faktiskt fungerar. Tyvärr är tiden ute där, men tack så jättemycket. Tack för att du kom.